Liter, deciliter och centiliter, det är olika enheter för att mäta hur mycket någonting innehåller. Eller hur mycket någonting rymmer, om man vill kalla det för det. Vi använder det ofta när vi bakar till exempel, eller när vi ska se hur mycket en flaska innehåller eller så. Och vi ska titta lite på de här tre enheterna. Om vi börjar med en liter, då är det lika mycket som 100 centiliter. Och centiliter förkortas CL. Om vi tar en deciliter som förkortas DL, så är det lika mycket som 10 centiliter. Vi kan också säga att på en liter så går det 10 deciliter. Och hur ska man komma ihåg det här då? Ja, det finns ju lite olika sätt. Jag brukar tänka att om vi utgår från liter som någon sorts grundenhet, då har vi centiliter. Centi, det betyder hundradel. Det känner vi igen från till exempel centimeter. Vi vet att det går 100 centimeter på en meter. Och det tror jag de flesta har ganska bra koll på. På samma sätt är det att 100 centiliter går det på en liter. Om vi hoppar ner hit kan vi tänka också 10 deciliter går det på en liter. Det är ungefär samma som att det går 10 decimeter på en meter. Och det har de flesta också bra koll på. Deci betyder ju tiondel. Så det behövs 10 sådana där för att vi ska få en hel. Det behövs 100 stycken centiliter för att det ska bli en hel liter. Och då innebär det också att en deciliter måste alltså vara 10 centiliter. Eftersom 10 deciliter är en liter och 100 centiliter är en liter. Kan man det här, då kan man lätt omvandla mellan de här olika enheterna. Men det är svårare ofta att komma ihåg vad som är vad. Jag brukar också tänka på saker som man kanske känner igen, som till exempel en sån här flaska. Det kanske man vet att den innehåller 50 centiliter. Och man kan nästan tänka att så här, jag har 50 centiliter, det borde vara en halv liter. För två såna här flaskor skulle bli en liter. Det verkar ganska rimligt. Så man kan försöka tänka så här, vad är rimligt, vad vet jag sedan innan? Och en liter tror jag de flesta vet, det är ett normalt stort mjölkpaket eller yoghurtpaket eller sådär. Det brukar vara en liter. Och de här PET-flaskorna, den här lite mindre sortens PET-flaska, brukar vara en halv liter eller 50 centiliter. Så bra att tänka på det om man glömmer bort sig vad som är vad.